Hej allesammans! Idag så kommer vi titta på genren fabel. Vi kommer börja med att titta på vad en fabel är för något. Sedan kommer vi titta på dess historia och till sist hur strukturen och språket ser ut i en fabel. Så vad är då en fabel? Vi kan börja titta just på vad ordet fabel betyder. Och ordet fabel kommer från det latinska ordet fabula, som betyder berättelse. En fabel är en kort berättande text. Den är kärnfull, vilket innebär att den är innehållsrik, kort och koncis. En fabel gör inga anspråk på att vara sann, men däremot har den en sensmoral, det vill säga något som fabeln vill lära ut. Det kan till exempel vara att man ska arbeta flitigt och inte slösa bort tiden med att roa sig, eller att det går illa om man är elak. I fabler är antropomorfism ett utmärkande tema, det vill säga djur, växter eller föremål som kan tala och uppföra sig som människor. I en fabel använder man djurs tillskrivna egenskaper, som till exempel ugglan är klok, räven är smart och slug, tigern är modig och så vidare. Förr i tiden, när fablerna föddes, berättades de muntligt. Allt eftersom tiden gick skrevs de ner och förändrades lite. En känd fabelsamlare var greken Aesepos, som levde på 500-talet före Kristus. Han var en puckelryggad slav som var först med att skriva ner fablerna. Han berättade om fångvaktarna och beskrev vad de gjorde fel. Men för att inte själv råka illa ut gjorde han om karaktärerna till djur. Börjar vi titta på strukturen i en fabel så ser vi att det ska finnas en rubrik, en inledning, händelser, ett problem, upplösning och en sensmoral. Rubriken är oftast karaktärerna i fabeln, till exempel lejonet och musen. Inledningen ska vara kort och starta upp berättelsen. Snabbt därefter ska ett problem uppstå som sedan leder till en upplösning. Sensmoralen framgår alltid i slutet. En fabel ska alltid berättas i kronologisk ordning, vilket innebär att alla händelser ska komma efter varandra så som de sker. Inga namn på karaktärerna nämns och ytterst få platser och miljöer beskrivs. När händelserna utspelas framgår heller inte på samma sätt som en annan narrativ text. Fabeln tillhör den narrativa genren, alltså den berättande genren, och detta innebär att beskrivande ord kan användas. I en berättande text, såsom en saga eller novell, beskrivs och gestaltas miljöer och personer ganska flitigt. Men eftersom en fabel är kort så finns det inget utrymme för detta i samma omfattning. Verb talar om vad någon gör, och i en fabel skrivs verben oftast i preteritum. Till exempel, lejonet sov, musen sprang. Detta kallas även för textens tempus. Dialoger är också något som förekommer i en fabel, och dialogerna markeras med ett pratminus. När karaktären har pratat klart skrivs ett kommatecken och därefter vem som sa det. Du kan också använda kolon. Här bakom mig kan ni se två exempel. Flickan sa: "Kom nu lilla lejon." Eller: "Du är snäll," sa lejonet. Så, det sista som vi ska titta på nu innan ni kan börja skriva er fabel är fem olika punkter. Det första som ni måste tänka på är vilken sensmoral fabeln ska ha. Du kan till exempel utgå ifrån ett ordspråk. Sen måste man tänka på vilka djur eller varelser ska den handla om. Var ska allt utspelas? Vad är det som ska hända? Vilka problem ska uppstå? Och sen till sist, hur ska det gå? Lycka till med er fabel. Det ska bli spännande att läsa.